Det har blivit allt vanligare för kända eller rika personer att installera så kallade panic rooms i sina hem. Ofta rör det sig om personer som jobbar i riskfyllda branscher. Enligt Thomas Loftén på säkerhetsföretaget Mixec handlar det om personer som är offentliga eller jobbar i känsliga verksamheter. Förra veckan skrev Vi i Vasastan om ämnet och menade att ökningen av antal säkra rum kan ha kopplingar till kidnappningen av Sibas före detta vd Fabian Bengtsson. Men hur rummen är konstruerade är ingenting som Thomas Loftén vill gå in på.